festival med är PSLs serviceavdelning där vi låter kända artister och i detta fallet kända batterister välja sin egen favoritfestival. Och den här gången sitter Mickey D vid min sida. Jag överlämnar tuffpennan. Ja, ja. Har du något namn på den här? Ska vi börja den ännu eller vill du gå på första bandet direkt? Ja, jag vet inte. Vad skulle man kalla det? Disaster with D, kanske? Ja, det är väl... D's Disaster får det heta. Rush. De får headlina. Fäller du en tå när de spelar The Trees? Ja, The Trees eller Xanadu eller Tom Sawyer. Jag menar, det är så oerhört många... Ja, vi kan inte ens börja snacka. Ni får upptäcka det själva, tycker jag. Mm. Men det är så fruktansvärt bra liveband. Mm. Så att det är inte att plattorna är fantastiskt bra än. Men live går det inte att slå nästan. Det är fruktansvärt bra. Så Rush. Sen vilka skulle öppna för Rush? Ja, jag skulle fortfarande faktiskt vilja se Deep Purple. Mm. Stå på den scenen. Tycker nog att de kanske har blivit lite tröttare de senaste par åren. Mm. Men det är fortfarande Deep Purple. Och nu Ian Paice, en av mina favoriter och inspirationer. Har han spelat stor roll för ditt trummande? Ja, absolut. Den största rollen. Sen vet jag att Ian har ju bara en lunga. Så att han får ju ta lite lugnare på trummorna då. Naturligt, så att säga. Men det är också låtar som fortfarande helt håller hur bra som helst, va? Det ser rätt bra ut, va? Det är en rätt bra avslutning där. Och sen innan Deep Purple, då skulle jag vilja se... Suede? Nej, jag bara skojar. Roxette kanske? Mm. Nej, ja, fan, det här är inte lätt alltså. Det finns så många band, va? Jag tycker vi själva skulle vara rätt bra där. Men nej, jag är ju arrangör så att... Jag har inte får tid. Lov att spela själv också. Jo, så men jag har inte tid du kan bara... den här kvällen. För då är jag upptagen och kollar på alla band. Mm. Förmodligen, så att... Men om jag tänker på de banden som jag fortfarande tycker levererar idag. Mm. Och det är väl lite det som jag kanske skulle sätta upp en festival på. Så ett band som förvånar mig, men de kanske inte skulle komma under Purple. Det var faktiskt Uriah Heep. Mm. Som jag tyckte spelade så jävla bra. För det är skillnad på... Det här är gamla band nu. Mm. En del är gamla. De låter gammalt. De luktar gammalt. Och de luktar då? Jävligt mycket damm alltså. Det ryker damm om axlarna när de lirar. Jag ska inte nämna de banden. Men då, sen har du andra gamla band. Ja. Som går ut och lirar med ungefär som... Vi gjorde ett gig i Finland förra sommaren. Och det var ju... Jag menar, jag bara stod... Och det är ju gamla kompisar också, va? Mick Box och så här. Mm. Men fan vad bra de var. Du får skriva här nu så får jag... Det säger vi. Jag vill se Journey. Ja. Vi kan inte flytta. Ja. Vilka mer? Sen skulle jag vilja ha ett band vi faktiskt turnerar med nu som var med i Europa förra året också. Valiant Thorn. Mm. Riktigt bra. De ska vara med festivalen. Ett ungt band från vad är de från början? De är nog från Carolina någonstans. South eller North Carolina. Valiant Thorn. Thorn. Ja, just det. Jag kallar dem för Valium Boar. Det skrev vi på deras dressrum. Men det stämmer inte riktigt. De är inte tråkiga, men fantastiskt ungt bra band. Mm. Inte speciellt stora, men de får vara med på den här festivalen, för de levererar varenda dag och turnerar som ett band ska turnera. Det var inget gnäll. Det här killar som sitter i en van i 3 månader. Lite mer skateband det här faktiskt, och lite mer ganska hip band faktiskt. Jäkligt bra. Jag skulle vilja säga att jag är egentligen sämst på att göra en sån här grej. För jag hinner, nej, speciellt svenska band då, för att folk ringer mig och frågar vad jag tycker om vissa band, men jag hinner ju faktiskt inte varken höra eller se eller upptäcka när banden jag skulle ha med. Brukar du grilla med Hammerfall på sommarna och sånt? Nej, vi syns ju på Avenyn gör vi, men vi har inte grillat så mycket. Men jag skulle vilja se In Flames.
Jag tycker de levererar. Får de vara med? Ja, det tycker jag. De ska vara med i festivalen. Vad ser du framför dig? Vilken plats ska den utspelas på? Platsen? Ja. Jag skulle vilja vara här i Sverige, skulle jag vilja säga. Mm. Ja, vi kan väl... Mölndal? Vi kan väl hyra Ullevi. Jag gillar Ullevi, för det är härlig atmosfär där. Ja. Faktiskt. Bra stadionmål. Ja, jag tycker det. Och alla i Göteborg ställer upp, faktiskt. Det är en bra stad att ha event i, och rock-event. Hela stan lever upp. Färgs bästa. Ja, jag tycker faktiskt det. En av de riktigt roliga städerna. För att alla går in för det, va? Mm. Vad ska biljetterna kosta? Jag tycker det här blir en sponsorgrej egentligen. Skulle jag vilja ha. Så att många kunde komma och se vad det jag menar. Med all den här skiten som jag har snackat nu. Men... Någon speciell firma eller företag som du skulle... Vi försöker sponsra, men det skulle bli billiga biljetter i alla fall. Men det är klart, några 100 spänn skulle du nog få lägga på en sån här kväll, det tror jag. Sen skulle vi få spons. Jag tror inte jag hade haft så stort problem att få spons på det här. Så att jag återkommer med det exakta biljettpriset.